lyssnar skara som hör underbara kan musik förstå. Till få akkordat kan bli musik i hans kyrka, där pappa spelar upp till bröllop, påsk och till advent. Han drömmer om en kör och en egen vars kyrka ska få hans toner upp så högt som aldrig förr har hänt. Då vill jag att de kommer från gård och från stuga, då ska han spela upp för dem på nytt sin kvällskonsert. Då börjar han med biten och slutar med fuga, och alla ska de tycka båda lika vackra är.